Hjärtligt välkommen på digital visning här i Umami Park i Sundbyberg. Här hyr vi ut 141 stycken lägenheter i storlekarna 1-4 rum och kök. För att du ska få en känsla av hur det är att bo här i Umami Park så ska jag visa dig runt i våran fina visningslägenhet som är en tvåa. Välkommen! I Umami Park har du nära till skola, kommunikation, service, butiker och naturreservat. Här har du möjlighet att hyra garage där en del av platserna är laddplatser. Och det finns också cykelparkeringar och barnvagnsrum. I entrén har du tillgång till en postbox och en digital informationstavla. Från Umami Park är det promenadavstånd till Hallonbergens tunnelbanestation där du kan ta dig på tunnelbanans blå linje till centralen på 13 minuter. Umami Park har ett unikt läge med närhet till Solna, Kista, Arenastaden, Bromma flygplats och Arlanda. Husen i etapp 2 ligger på en höjd in till skogen. Den spännande arkitekturen med balkonger som går omlott i koppar, silver och guld syns på långt håll. Här är det en fantastisk utsikt från lägenheternas stora fönsterpartier men begränsat med insyn. Nästan alla lägenheter har balkong eller uteplats. Mellan husen skapar vi en härlig innergård som blir en avkopplande oas för umgänge med både grannar, vänner och familj. Umami Parks förskola ligger bara ett par minuters promenad bort. När du kommer in i hallen så möts du av en ljusbärs klinker innanför dörren. Här finns även hatthylla, garderober samt städskåp. Själva placeringen kan variera mellan olika lägenhetsstorlekar, vilket du tydligt ser på ritningen för respektive lägenhet. Lägenheterna har genomgående ekparkett och målade väggar i en ljus grå kulör. Vår visningslägenhet är en tvåa på 55 kvadratmeter. De naturvita köken har rostfria handtag och stänkskyddet är i grått kakel och bänkskivan i grå laminat. Vitvarorna i lägenheten är rostfria och i lägenheterna i storlek 1-2 rum och kök så är kylen och frysen kombinerad. I de större lägenheterna har du en separat kyl och frys. Lägenheterna har diskmaskin och mikrovågsugn. Vardagsrummet är kombinerat med köket, en öppen planlösning som skapar stora umgängesytor. Här får du plats med både matplats och soffa med soffbord. I sovrummet möts du av ekparketten och en harmonisk ljusgrön färg på väggarna. Badrummet är helkaklat i vitt och även här ljusbärsklinker. Istället för gemensam tvättstuga har vi valt att förse alla lägenheter med tvätt- och torkmöjligheter. Varje lägenhet har en egen mätare för vatten och el, vilket gör att vi kan läsa av just din förbrukning och debitera dig efter den. Här har du möjlighet att vara hållbar. Som du ser på respektive ritning så är lägenhetsförrådet placerad i lägenheten och en del i kombination med klädkammare. Multimediauttag finns och när det gäller tv och telefoni samt bredband så är det Comhem och Telenor som är leverantörer. Som hyresgäst hos oss kommer du ha tillgång till Wallenstams-appen. Det innebär att du enkelt kommer kunna kommunicera med dina grannar, låna grejer eller be om andra saker. Vi kommer också kunna kommunicera med dig via appen. När du flyttar in hos Wallenstam har du tillgång till hantverkarhjälp så att du kan sätta upp till exempel tavlor och hyllor. Vi vill erbjuda våra hyresgäster ett hälsosamt boende och en rökfri boendemiljö. Därför har vi infört rökförbud i alla våra nyproducerade bostäder. Om du varit på digital visning via Wallenstams egen kö och tackat ja till visningen på mina sidor så kommer du få mejl om mer information om hur processen går till från och med nu. Om du har sökt bostad hos Wallenstam via Stockholms bostadsförmedling så är det till dem du ska vända dig vid eventuella frågor om hur processen går till. Lägenheterna finns redan nu på vår hemsida med information om preliminär hyra, inflyttningsdatum och också ritningar. Har du ytterligare frågor så är du välkommen att mejla till bostadsko@wallenstam.se. Lycka till med ditt bostadssökande!